Det är gött när solen skiner. Det blir en uppvärmd och klar. Det kommer du köra i 50-klassen nu då? Det är ju bara 4 år till. Jag hoppas snart komma dit, för det verkar inte så många. Då kommer, får man en bättre placering. Det har gått bra för den gruppen du leder? Ja, det har gått väldigt bra. Sen andra tävlingarna framåt har det gått hyfsat faktiskt. Har du varit vinst alla dem? Nej, jag har vunnit 3 i klassen. Jag tror jag har vunnit 2 eller 3 i totalen. Så, ja, men det har rullat på. Vad har du från bakgrunden? Jag åker enduro mycket. Slutar väl tävla runt 08-09 där. Men sen har jag haft ett uppehåll på ett par år. Det går inte att hålla sig från alltså? Nej, nej, det är beroendeframkallande. Har du några mål framåt? Nej, nej, det här är bara för skojs skull. Rulla med lite. Lite nervöst. Har du kört alla tävlingar? Nej, jag har inte varit med förut. Det är första gången jag är med här. Då släppte jag dubbdäck i år då. Ja, det var något gött det. Det är lite stenigt där borta, så att då kan han inte så i alla fall. Jag föreslår att sälja allt och köpa en 250. Jaha. Då måste vi åka lite den här. Hur gick det då? Ja, då kändes det ganska bra. Ska jag säga. Du trivdes? Ja, det gjorde jag. Ja, han är lite kramp undan, men jag fick hjälp av en god vän. Han står där borta, flinar. Vad gör man då då? Han får massera. Vitala delar? Ja, precis. Vitala delar. Ja, då. Hur var spåret då? Det var lite småhåll på sina ställen, men... Man märkte ganska fort var det var halt, så det gick att anpassa, tycker jag. Det gjorde det. Du höll din placering? Ja, jag tror det. Jag tror du inför sista varvet så ledde jag. Så jag tror jag kanske klarar till och med förstaplatsen idag. Deltävlingen då. Men jag ska kolla resultatet. Jag har inte kollat den.
nöjd? Jobbigt idag. Har du haft någon fight med en kamrat? Nej, det har varit dåligt. Jag har kört lugnt och fint idag. Hur ligger du till ungefär? Ingen aning. Det är inte det viktigaste? Nej, andra halvan. Vad ska du göra nu när vinterkuppen inte är på helgerna nu då? Då får jag börja köra landsväg. Vad säger du om dagen? Underbar dag. Fantastiskt väder och jättefin bana. Du har inte blivit trött bara? Nej, det är första gången på 8 år jag är här, så jag får väl se ikväll eller imorgon. Är det debuten i årets kupp? Jag har varit borta i 8 år och kommer tillbaka nu i vinter här. Hur har du förberett dig idag? Äta vettigt, träna lite grann, lyssna på kompisarna, gamla rutiner. Hur gick det sen då? Det får vi se ikväll, men jag tror att jag hamnar på 10-11 plats totalt. Så jag är jättenöjd hittills. Hur bara... körde du när du var aktiv då? Mitt bästa lopp var 2004, då åkte jag 7 varv på Gotland. Det var... Då var jag ganska med i matchen. Det blir i år också då? Det blir Gotland i år också, men kanske inte på den nivån. Kuppen varit för dig? Fantastiskt kul. Ja, precis som det var förra året. Riktigt roligt tycker jag. Har det varit någon konkurrens? Ja, det har varit tufft. Lars Magnefelt har ju varit tuff hela året. Och sen Peter Karlsson. Så det har varit några gubbar som har fått gasa då, va? Så att, men jag har tur. Vann ju de, vad var det, 2 första där, va? Så man fick en liten lucka. Tyvärr så skadade jag knät i Falköping sista. Så att, jag har fått åka försiktigt bara idag. Och i Törboda för att inte slå sönder knät. Nu måste jag vila några månader tills jag läker ihop då, va. Vad är det som gäller för dig mer i säsongen nu då? Nu ställer jag in hojen. Nu är det Kasper pojken som gäller till 100%. När vi åker vinterkuppen så kan vi åka bägge två. Passar jättebra. Han kör på morgonen och jag kör vid middagen här då, va. Så att, men nu lägger vi allt fokus på honom och då får jag stå tillbaka. Så att, det är vinter som gäller för mig.